Aktieanalytikern är lite bekymrad inför framtiden. Det finns två saker som bekymrar mig. Att bli fattig och att bli rik. Jag ska berätta om det i den här videon. Välkommen till Aktieanalytikern. Ta en klunk kaffe på det. Två. Mitt främsta mål med mina aktieplaceringar har förändrats de senaste åren. Egentligen i hela mitt liv så har jag siktat efter att få ihop så mycket pengar som möjligt. Bli så rik som möjligt. Pengar liksom i sig har varit en väldigt stark drivkraft för mig. Och sen har jag så att säga, en ganska så dyr hobby i form av fordon. Och fordon kan ju kosta hur mycket som helst. Ju mer pengar jag har, desto dyrare fordon. Så det är inga problem att, så att säga, sätta lite sprätt på pengarna. Jag har redan många fordon, men jag skulle vilja ha ännu fler. Ja, ett ögonblick. Jag håller på att nysa här. Inga omtagningar i den här studion. Ja, så har det varit i större delen av mitt liv. Tills för något år sedan när det här ändrades och jag kom underfund med att det fanns andra saker som var viktigare för mig. Till min stora förvåning. Jag har ju berättat om det här förut så jag ska inte ha någon lång utläggning om det. Det är inte det den här videon ska handla om. Utan det som jag liksom har kommit fram till under det senaste året som har slagit mig, det är att mitt främsta mål nu för tiden, det är inte att få ihop så mycket pengar som möjligt. Utan istället kunna vara arbetsfri. Och kunna göra vad jag vill med min tid. Helt enkelt ha valmöjlighet 24 timmar om dygnet. Och dessutom i kombination med att kunna göra videos här på YouTube. Det är väldigt viktigt för mig. Mycket viktigare än vad jag någonsin trodde det skulle kunna tänkas vara när jag satte igång med det här. Men jag har kommit fram till det under det senaste året och det här har jag ju pratat om i tidigare videos också. Så att min drömtillvaro att kunna leva av mina aktier som jag nu har gjort i 3 år nästan förbättrades ytterligare då genom att jag kom underfund med det här med YouTube då. Så att jag lever verkligen mitt drömliv just nu. Det är skitbra helt enkelt. Och det är det som gör mig lite bekymrad. För att det kan inte bli så mycket bättre. Utan det kan egentligen bara bli sämre. Och sämre skulle det ju självklart bli om till exempel pengarna tog slut. För då kan jag inte vara arbetsfri längre. Då måste jag ju börja jobba. Det är ju ett ganska självklart och uppenbart läge som skulle kunna infinna sig. Dock så jobbar jag med sannolikhet. För att allting kan hända. Men jag jobbar med det som är mest sannolikt som ska kunna hända. Och då är det mest sannolika som jag ser det inte att jag kommer att, så att säga, bli fattig, att pengarna tar slut. Det är inte det mest sannolika. Om vi tänker ett par, 3 år framåt eller någonting sånt. Utan tvärtom så är sannolikheten mycket högre att jag kommer att ha mycket mer pengar än vad jag har idag om ett par, 3 år. Och det är det som gör mig lite bekymrad. Varför då? Kanske du undrar. Ja. Jag är inte som alla andra, det kanske du redan har noterat. Alltså, jag använder inga narkotiska preparat. Men i ett annat liv så hade det varit fullt möjligt. Jag har aldrig provat och anledningen till det är att jag vet, eller jag vet inte, men jag är väldigt övertygad om att jag skulle gilla det alldeles för mycket.
Alltså risken är väldigt överhängande att jag skulle gilla det alldeles för mycket. Och det är för att jag har den typen av... Jag fungerar så som person. Jag behöver någonting. Jag behöver stimulantia. Och det behöver ju inte vara i form av narkotiska preparat. Men det är kanske det som folk i första hand tänker på. Så därför jag sa det. Det går alldeles utmärkt med andra saker också. Det är bara det att jag behöver den här stimulansen. Jag kan inte leva i ett tryggt, stilla liv. Det måste vara liksom lite av living on the edge. I form av, jag gillar inte att prata på utrikiska. Jag tycker svenska språk är alldeles utmärkt. Men jag har ingen bra ersättningsbeskrivning för det där. Jag behöver liksom en spänning i tillvaron av något slag. Jag behöver kickar. Och det får jag nu. Jag får jättemycket kickar nu. Och det är det som är så jäkla härligt, va? Så att jag har inget behov alls av någon narkotisk stimulantia. Nej, jag får jättebra kickar. Ja, visst av kaffet, men... Av situationen som råder i mitt liv får jag jättemycket kicka. Just nu alltså. Och det beror på att jag har inte tillräckligt mycket pengar för att vara säker på att min arbetsfria tillvaro kommer att bestå. Och det är just det. Den kicken som jag får av det. Att inte veta säkert. Det är oerhört stimulerande för mig alltså. Många kanske tänker att det skulle vara mycket bättre att ha jättemycket pengar så man slipper liksom vara orolig för det. Men vi är alla olika. Och jag behöver den här, inte form av oro kanske. För det är ju någonting negativt. Men jag fungerar inte riktigt på det sättet. Utan jag blir mer inspirerad och stimulerad av liksom att leva på on the edge, så att säga. Det ger mig kickar och det är verkligen nödvändigt i mitt liv för att jag ska känna att livet är meningsfullt. Så jag måste ha kickar. Jag får också kickar av det här, att göra YouTube-videos, definitivt. Men jag är rätt kräsen, eller jag är lite kräsen, jag behöver rätt mycket kickar. Så att jag är lite orolig, nej inte orolig, bekymrad för framtiden är jag. Kommer YouTube till exempel, det kan jag ju fortsätta med så länge jag har så att säga möjlighet till det rent fysiskt och mentalt. Men kommer det vara tillräckligt i framtiden för att ge mig de kickarna jag behöver? Förhoppningsvis, men jag vet inte. Pengarbiten är också en viktig fråga för mig som ger mig kickar. Och just nu så befinner sig min tillvaro i ett läge, om vi pratar aktier nu och vänder oss till det enbart, så befinner sig aktiemarknaden i ett väldigt intressant läge och har så gjort i typ något år här. Många aktier, jag tyckte de var billigare redan för ett år sedan, men de är ännu billigare idag. Det finns fullständigt, det dröser, heter det så? Det finns drös. Det finns mängder av aktier som jag tycker är otroligt köpvärda. Det finns alltså massa aktier som har liksom ett par hundra procent potential här inom nästa typ 2 åren. Det är inte ett normalt läge på börsen att man bara kan hitta mängder av sådana aktier. Och sen utöver det då, liksom de kanske aktierna som jag ser som mest intressanta, som har den högsta potentialen, utöver det så finns det mängder av aktier med kanske potential på 100% inom ett par år. Bara det är ju skitbra. Men de försvinner nästan, det blir nästan vardag att det finns så jäkla många sådana aktier som är så otroligt köpvärda, i mina ögon alltså. Men så här brukar det inte se ut. Jag gillar inte att använda ordet normalt, för på börsen finns det ingenting som är normalt egentligen. Men bara i brist på bättre ord liksom. Det brukar inte vara så här köpvärt.
i så många olika bolag alltså. Värderingen på framförallt mindre och medelstora bolag är uppåt väggarna tokig i mina ögon. Och det är jätteintressant nu. För det är ju ett utmärkt läge liksom att placera i, tycker jag. Och det ger ju mig en kick. Flera kickar. Det är så otroligt intressant och spännande. Så att det är därför jag tror att det mest sannolika scenariot framöver, ett par, tre år framåt i tiden, är att jag kommer att ha flera miljoner i mina aktieportföljer om ett par, tre år. Det är det mest sannolika scenariot. Jag är inte säker på det. Men det mest sannolika scenariot, som jag ser det, är att det är så det kommer bli. Och det är där som det är lite bekymmersamt. Dels för att mängden pengar blir större. Och när mängden pengar blir större, då blir det inte lika mycket living on the edge längre. Det blir mycket mer tryggt. Jag gillar inte att det är tryggt riktigt. Ja, alltså jag gillar det också, men jag behöver ändå den här kicken liksom. Och då är jag lite orolig för att den kicken kommer att blekna. Att den inte kommer finnas kvar riktigt i samma omfattning som nu. Det är lite bekymmersamt. Mängden pengar alltså. Men kanske ännu värre är att jag kommer inte om ett par, tre år, alltså om det, med det här sannolikhetstänket som jag nu har inträffar, om det blir verklighet, så innebär det att de aktierna jag placerat har stigit i värde. Annars kan jag ju inte få flera miljoner. Men det innebär också att om de har stigit i värde så är de inte alls lika köpvärda längre. De kanske fortfarande kan vara intressanta att äga, men det är inte den här stora potentialen som jag ser nu, som det bara dräller av i mängder av aktier. Det är inte det här fantastiska smörgåsbordet som ligger framför mig, som jag ser nu, som kommer finnas om ett par, tre år när aktierna har stigit i värde. Det är mycket mer bekymmersamt. För då får jag inte den kicken heller av att kunna se att det finns mängder med aktier som kan stiga väldigt mycket inom en relativt kort tidsperiod. Det kommer ju alltid finnas aktier som kommer stiga naturligtvis mycket. Men man ska ju veta vilka också. Och läget som är nu är att det finns jättemånga att välja på. Så chansen att pricka in någon av dem är mycket större nu än vad det kommer vara när aktierna generellt sett då har stigit och blivit nått en högre nivå på sin värdering. Och då försvinner ju den liksom kickkänslan som jag har nu. Det finns inte de där uppenbara aktiekandidaterna som kan ge det här riktigt stora lyftet längre. Inte alls den mängden alltså. Och det är lite bekymmersamt för mig. För det är alltså två kickar som försvinner då. Det blir inte det här living on the edge. Det blir inte lika spännande tillvaro som jag befinner mig i nu. Det blir inte lika utmanande. Det blir inte lika stimulerande. Det blir mer åt förvaltarhållet. Alltså lite mer fondliknande uppbyggnad av mina portföljer kanske. Och det är inget fel i det. Det kan vara jättehärligt liksom att ha det på det sättet. Att känna att här finns flera miljoner och det bara låter aktierna ticka på i liksom lite långsam takt. Och man kan njuta av lite utdelningar och sådär va. Så det finns ju positiva saker, men kick är kanske inte ordet jag kan beskriva det som. Det är det som gör mig lite bekymrad. Som sagt, jag vet inte riktigt hur jag kommer reagera på det. För jag är inte intresserad av någon slags att enbart ha den typen av tillvaro där det liksom är lugnt och fridfullt och tryggt. Det är inte riktigt min grej alltså. Jag måste ha kickar. Och var ska jag hitta de kickarna då?
Det är det liksom som är lite bekymmersamt. Jag är alltså lite bekymrad över att bli för rik och dessutom inte heller på aktiemarknaden se de här uppenbara aktiekandidaterna som har en stor uppgångspotential inom ett par års tid. Det blir inte, ja, jag vet inte, det blir helt enkelt mer trist. Ur det sättet som jag då fungerar som människa. Och jag pratar om mig alltså. Jag pratar inte om dig. Alltså du kan ju ha helt andra funderingar såklart. Det är liksom inte... Detta är bara mina egna, hur jag fungerar som människa. Så... Och det här är någonting som jag har funderat lite grann på ett tag. Och jag har inte riktigt kommit fram till vad jag ska ersätta det med. För min hjärna kräver helt enkelt kickar. Jag kräver stimulansia. Och det är lite bekymmersamt. Alltså rent, nu menar jag alltså på fullt allvar alltså. Jag sitter inte här och skämtar. Det här är lite knepigt. Just nu så är det helt fantastiskt. Jag har egentligen ett fullständigt optimerad tillvaro. Jag har Living on the Edge-grejen och jag har fullt av aktier som är superintressant att placera i. Framtiden ser liksom oerhört ljus ut, närmsta typ 2 åren. Men sen då? Vad fan händer sen? Blir det liksom lugnt och stilla och fridfullt? Fast det blir inte fridfullt för mig. Jag kommer bli stressad av den tillvaron. Jag kommer inte att må lika bra. Jag har inget svar på det här. Jag vet inte. Jag är bara lite bekymrad som sagt över att det här läget skulle kunna hända. Faktum är att det är, och nu är det svårt att lyssna på vad jag själv säger. Det skulle nästan vara bättre att, eller det kanske till och med skulle vara bättre att jag skulle förlora mina pengar och var tvungen att börja jobba istället. För då får jag åtminstone en slags kick av att jag måste ta mig ifrån det här jävla jobbet. Det blir ju liksom en kick i sig och en drivkraft liksom. Och det är det jag går igång på. Att liksom ha att jobba liksom i lite uppförsbacke helt enkelt. Ha någonting som jag ska besegra. Någonting som jag ska ta mig an på något sätt. Så det alternativet skulle egentligen vara bättre på det sättet. Än att det blir ett gäng miljoner och att aktiemarknaden känns rätt. Ointressant är ju inte rätt ord naturligtvis, men inte lika intressant och spännande som nu. För hjärnan fungerar lite märkligt. Även om på pappret så skulle ju min tillvaro vara väldigt bra även då. Men jag vet att min hjärna skulle inte vara helt nöjd med tillvaron. Den skulle sakna det här att ta någonting att driva mot. Liksom att uppnå, att besegra, att kämpa för liksom. Och det, där är jag ju inte nu. Utan nu är min tillvaro optimal. Och det är just det som jag är bekymrad alltså. Det kan inte bli så mycket bättre än vad det är nu. Det kan egentligen bara bli sämre. Det är inte bra. Det var som den amerikanska gruppen The Eagles när de hade skrivit låten Hotel California 70-talet, så var det någon i gruppen som sa
vi kan lika gärna lägga ner nu, för det kommer aldrig bli bättre än så här. Nu blir det bara sämre. Och det är en ganska intressant iakttagelse. Jag har väldigt svårt för att se att min tillvaro skulle kunna bli bättre än vad den är nu. Jag har liksom det på pappret som jag vill ha. Jag har en arbetsfri tillvaro. Jag har ett gäng fordon, så att jag är liksom, jag saknar ingenting egentligen. Och jag har living on the edge-känslan. Och det finns fullt med underbara aktier att placera i med fantastiska potentialer inom en relativt kort tidsperiod, ett par år. Ja, jag vet inte. Jag får helt enkelt fundera vidare på det här. För att jag måste hitta någon lösning. Och det är bra att jag funderar på det nu. Så att jag kan försöka på något sätt hitta en lösning på detta. Hur jag ska hantera det mest sannolika scenariot, det vill säga att jag blir mångmiljonär här inom ett par års tid. Hur ska jag hantera det för att trivas med livet? Jag har ju kvar YouTube. Det är en jäkla tur det. Att jag har upptäckt det. Så att jag hoppas att YouTube kommer att kunna ge mig tillräckligt mycket positiva bitar för att, så att säga, upprätthålla min livskvalitetsnivå som jag befinner mig på nu. Men då måste YouTube ta ett större, ännu större del av mitt liv för att kompensera för att det inte är living on the edge-läge längre. Vilket jag väldigt gärna vill ha, alltså. Och det har ju en koppling också till YouTube, får man ju säga, det här med att living on the edge-läge. Jag gillar ju att göra videos. Jag gör ju mina videos för att inspirera dig som tittare. Inte att inspirera dig att göra exakt som jag gör, alltså. Utan inspirera i ett bredare perspektiv. Att skapa en inspiration kring aktier och livet överhuvudtaget. Men det är mycket lättare att göra videos kring det när jag själv befinner mig i ett living on the edge-läge. Det blir mycket svårare att skapa videos när jag inte själv befinner mig i ett sånt läge längre. Förstår du hur jag menar? Alltså, jag har ju inga problem att skapa videos. Jag kan ju sitta och prata hur länge som helst om allt möjligt. Men jag vill känna 100% inspiration själv, alltså, när jag gör mina videos. För jag tror att det också, då är sannolikheten större att det förs vidare genom kameran till dig som tittare. Och att det blir, så att säga, äkta inspiration. För det är det som jag känner nu. Men att bara göra videos liksom på, för att jag ska göra en ny video, det är liksom inte, det är ingen kick för mig. Det ger inte den här riktiga inspirationen. Jag vill ju, så att nu när jag sitter och pratar om det här så blir jag ju ännu mer bekymrad. För då tänker jag, då kanske inte YouTube blir lika intressant för mig längre. YouTube kanske är intressant för mig just för att jag är i ett living on the edge-läge. Nu måste jag ta en klunk kaffe. Det här blev ju ännu värre när jag skulle starta den här videon. Det är intressant att man kommer på saker under tiden man spelar in en video. Jag har inget manus, som du märker. Nu blir jag själv överraskad av detta, vilket inte var bra. Det här skapar ju ett sämre läge nästan. Ja, det skulle ju vara en fullständig katastrof för mig. Att bli mångmiljonär så att jag tappar living on the edge-känslan ur ett aktieperspektiv, men också tappa living on the edge-känslan ur ett YouTube-perspektiv. För då skulle ju YouTube inte vara lika viktigt för mig längre. Och inte aktierna heller naturligtvis, eftersom det är för mycket serverat liksom. Det är för enkelt. Jag vill inte ha det enkelt. Jag vill ha en utmaning. Jag vill känna
stimulans och inspiration som jag gör nu alltså. Så hur fan ska jag behålla detta? Hur ska jag behålla den här känslan när miljonerna börjar ramla in? Jäkla läge. Alltså det finns ju fördelar med att miljonerna ramlar in också. Alltså trygghet är ju ingenting dåligt egentligen. Inte för mig heller. Det är bara det att trygghet räcker inte för mig. Jag måste ha living on the edge också. Och det är svårt att ha den känslan samtidigt som jag känner trygghet liksom. Ska jag välja så väljer jag definitivt living on the edge före trygghet. För jag behöver kicken alltså. Jag har blivit väldigt, väldigt medveten om det på senare tid. Att det är kickarna, att liksom living on the edge, nu har jag sagt 82 gånger i den här videon. Det är grejen för mig liksom. Jag vill inte ha ett serverad tillvaro där det inte finns utmaningar. Jag vill ha utmaningar. Utmaningar kan jag säga istället för living on the edge. Så förstår du kanske också hur jag menar. Det får inte vara för enkelt. Det är inte kul då. För mig alltså. Ja, jag kommer kanske inte längre just nu. Jag får helt enkelt fundera vidare på det här. För det här måste naturligtvis ha en lösning. Och jag har inte all tid i världen heller. För att miljonerna kommer med största sannolikhet att ramla in här. Framöver. Och jag måste möta de miljonerna med någon typ av mental motaktion. För att upprätthålla min livskvalitet. Yes, det här kräver lite funderande. Kul att du är här och kollar på mina videos i alla fall. Det uppskattar jag ju såklart. Och jag hoppas att de ger dig någonting. Nu så får jag sätta mig med och fylla på min kaffekopp och fundera på hur jag ska hantera kommande miljonregn. Det är lite bekymmersamt för undertecknad just nu. Vill du så ses vi igen. Tack för nu.